Måste hon kasta bort den då, eller hon kan göra ett nytt mönster, eller hur? Dacă greșești, ce faci? Nu prea greșesc. Hon gör inte fel. Men det kan komma någon och knuffas eller någonting. Dacă te mișcă cineva, de ce faci cu ea? O mănânci, o arunci, o... Adică... Nu știu, nu prea mi s-a întâmplat. Da, man kan göra ett annat mönster. Till exempel, acum dacă cu albastru greșesc, atunci nu prea pot să corectez pentru că o să se vadă, dar atunci eventual iau glazura albastră jos și pe urmă o reglazurez cu alb și atunci mi acoperă. Dacă chiar sau atunci fac alta, no. Dar nu mi prea s-a întâmplat. Det händer väldigt sällan, men om det verkligen gör det, så till exempel nu med blått så är det ganska kört, så hon kan, måste vänta tills det torkar, ta bort den blåa glasyren och... Ja, man kan skala på bort. Ja, men det verkar inte hända. Nej, det gör det väl inte. Man ser när de sitter och målar porslinet utanför mejsenporslinet. De sitter ju också och gör det för hand. Och då tänker man liksom, hur fungerar det? Men de är säkra på hand. Och hon har gjort så många, så jag tror att hon har sån erfarenhet. Det verkar ju inte vara så farligt heller, därför att skulle det bli fel så är ju grundmaterialet är ju kanske inte guld. Nej, det har du alldeles rätt i. Men det kan ju ändå vara förargligt om man har gjort väldigt mycket. Självklart. Ja. Så blev det en blomskälk där. Multă răbdare trebuie să ai și, bineînțeles, nici nu se poate compara cu alea din magazin, pentru că nu se poate Dar nici compara. Nu, nici nu. Nu, pe din astea nici nu sunt în magazin. Nici nu sunt, nu. Și multă răbdare și, bineînțeles, lens talent. Talent și răbdare. Det behövs mycket tålamod. Det kan man tänka. Men det är ju nästa grej. Om man sitter här i den här lilla byn och kommer på denna fantastiska idén, hur får man ut det till folk så de kan beställa? Det har gått vidare. Alltså mun. Först som sagt det var släkten, sen var det grannar, bybor. Och sen Facebook. Ja, jag är ju ingen Facebook. Och så började ryktet gå i Skebe. Dit ska man ryska. Ja, precis. Ja, för det är ju nästa grej när man sitter och får på sin kammare. Ja. Nu ska man märka. Ja.